Ja, da kommer smällar här. Henrik! Kjola! Ja! Ja, Robert! Varför? Vad gör han? Det är lugnt, försikt! Fan vad dålig Sedina är, vad fan sämt i straffar. Jag visste att han skulle missa bara för att han skulle fortsätta. Golazo El Paso! Åh, vad bra! Det är så jävla bra! Det är så jävla bra! Shit! Åh, shit! Thomas! Med Curry, alltså jävlar vad kyligt av Pettersson! Kanada åker till Stockholm för att sätta mig ute i kvarten, alltså. Sundin är där! Han gråter, Göran! Semifinal väntar 40 kronor. Jag tycker att vi vinner väl.